Tjena! Counter-Strike Dax! Vi har ett uppdrag här vi kan använda. Röd är klar. Gul är klar. Grön är nästan inte alls klar. Men den är så tråkig. Men vi kör den i alla fall. Här ska vi köra Demolition Man 10 kills. Bara tråkiga vapen. Den hoppar vi över. Men kan jag ta när jag har tråkigt alldeles själv i min ensamhet. Här får vi en låda. Det kan vara kul. Och här har vi lite mer vapen att få. Så att de här två är lite roligare. Den där är bra. Låda. Och så får vi låda där också. Men vi får bara köra en idag. Så vi kör Nuke. 50 poäng Nuke. Var det med bonusvapen? Ja, det var det säkert. Och jag har fått en StatTrak Glock 18 Grinder. Det kan jag i och för sig visa i ett annat avsnitt. Jag är inte helt säker. Jag har spelat in ett par som ligger på min hårddisk och väntar på att få bli redigerade. Men jag är så lat. Så det har inte blivit av. Men ni kommer säkert att få se dem om flera veckor. Vem vet? Vi får se. Men det är alltid kul med en Glock. Men jag hade väl haft en coolare. Okej, vad var det för att göra nu? Deathmatch. Där kom lite spelare. Oh, jag trodde jag skulle vara ensam idag. Men det hade inte funkat. Man kan... Oh, vem skjuter du på? Who are you firing? Ah, warm-up. Okej, okay, det spelar ingen roll. Jag skjuter i huvudet. Nej, han är inte. Deadpool is joining. Oh, all right. Vad är jag skjuter för någonting? Jag ska skjuta bovar och banditer. Wow, han peppar på ganska bra där. Jag snodde den killen, det var inte helt snällt kanske. Men nu är vi inte här för att vara snälla. Nu är vi här för att vinna. Oh, en AWP där i min... Jag är så jäkla bra på det vapnet. Kom tillbaks. Sköter jag nästan i ryggen, jag ska ju vända dem. Hopp, den ska vi ha. Oj, smack, sa det bara. Så dog han. Kom igen, kan du komma? Wow, kanske ska titta åt alla håll när man går över gatan. Cancer, det var ett otrevligt namn. 4 sekunder kvar. Okej, jag skjuter på alla men jag träffar inte någon. Okej. Oh, det här går ju riktigt nice nu. Men kom igen nu. Precis vaknat eller vad är det här? Så ska de sitta. Nu, Bertas. Coolt. Kan vi få någon att skjuta då? Det är fler än jag som jagar bonuspoäng verkar det som. Jesus, jag trodde inte jag skulle få något. Vänta, det är en massa frågetecken bakom mig. Det måste ju vara folk där. Så var han där uppe. Jag tror att flytta på lite inventarier. Nu har jag 20 poäng. Nej, det var ju utanför. Jesus. Det var ingen bonuspoäng på den. Där springer du. Ouch! 71 ska 5 träffa. Oh, den här är bra. Den är mitt favoritvapen. Jag är så grym på den. Woo! Kan jag få ett bo... Tackar. Där. Jag ska bara... Va? Du räddade mig där, va? Visst, tänkte du. Var är ni? Där. Oh my god! Var ingen med bonusvapen?
Men vi hoppas att vi är uppe i 50. Upp, där kom någon. Okej. Kunde jag vinna den där fighten? Det var märkligt. Oh, här är någon som har dött, såg mig. Där, ja. Mitt i laddningen. Reload. Oh, han var rejält skadad. Alltså, men kulorna snuddade ju knappt. Okej, var är det? Ouch. Va? Var det någon som sköt honom? Det var taskigt. Aj. Okej, var är vi nu? Där uppe har vi någon. Du, han träffade mig rakt i magen. Eller vad säger ansiktet? Ändå vann jag den fighten. Oh, berättas igen. Vem sköt? Du sköt. What? Who's shooting? Sorry. Det där var en... Vad heter det? Kill steal of rang. Där igen. Var det en? Fick en snubbe. Det var nära. Hade inte väggen varit där jag träffat honom. Såklart. Så fort man vänder ryggen till. Då kommer de här truppen. Ah, titta, vänder ryggen till igen där. Och han var ju sämst i och för sig. Det var tur det för mig. Brilliant boys and girls. Oh, måste finnas sådana här. Japp. Oh, var det tas? Åh, oh, de bara bytte vapen. Aj. Kanske behöver ingen mer poäng. Frågan är om jag ska vrida upp min sensitivity lite till. För att... Det känns som att jag får vifta över hela musmattan. Det är visserligen bra för siktet, men... Jag känner att jag kommer ju få tennisarmbåge. Han bara vände sig om. Vad skjuter du på? Var är ni? Där var det. Ump. Det var en... Deadpool sköt honom. Gotcha. In your back shot. Par välriktade salver i... Nu kommer det. Nu är två stycken. Nu kommer jag klara. Oh, tre stycken! Herregud. Det är lite väl många, men då gör vi så här. Och sen så tar vi den snubben också. Så, perfekt. Upp, kommer den till. Ytterligare en snubbe. Hur många är de? De springer ju par, de där. Miss.
Va? Fick inte jag honom? Briljant skjutning och så. Vilken? Jag skjuter dem alltid i mellan. Måste bara sikta mycket högre. Och sen dra neråt. Jag får alldeles för sällan headshots. Oh, snyggt. Now, shooting text. Här uppe ska krosshåret vara. Krosshåret, vad är det för något? Finns väl ingenting som heter krosshår? Vad skjuter du på? Mada. Byter vi bussa. Nu sköt han mig två gånger. Det är ju oerhört pinsamt. Tänker inte jag byta vapen. Tänker inte jag göra det. Nej. Sköt han mig. Va? Kanske inte ska hålla mig sådär mitt ute. Kanske. Ja, men det gick bra. Vi gjorde det vi kom för. Och då ska vi få en case förhoppningsvis. Där chatten. Perfekt. Det var många mission rewards där. Då går vi ut ur spelet. Ja. Och sen så tittar vi new item. Och då har vi fått en Operation Vanguard Weapon Case. Och så trycker vi på den. Och så trycker vi på open. Och så trycker vi på buy. För 20 kronor. Och sen klickar vi där och så klickar vi där. Och klickar vi där och så får vi en kniv. Kniv. Det där är ju ingen kniv. Det är ju skittråkigt ju här. Som inte ens var snyggt. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju... 8, 9, 10. Du skulle kunna byta. Nej, inte de där. Vi byter ut de här. Den. Och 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 den. För de vill vi inte ha... För de vill vi inte ha. Basilisk. Den ser ju knappt förändrad ut. Okej. Säger du det så? We now have a basilisk. Och den är minimal wear. Minimal wear. Oh, vi har en Griffin, vi har en Basilisk och vi har en Grinder. Jag skulle vilja ha de andra. Jag vill ha en AK-47, jag har bara standard AK. Så den Wasteland Rebel den har varit nice att få. Kan vi byta ut såna här då? Jag tror inte att jag har så många. Miles Cyrus. Sen jag har gått ner i ranka för jag har spelat med muppar. Nej, jag är så jäkla dålig på competitive. Så att det bara går neråt och neråt och neråt. Men så är det med det. Jag har inga fler uppdrag. Oj, 3 dagar och 6 timmar. What? Det var ju tråkigt. Det kommer ju ta väldigt lång tid innan man är klar med det här. Sen har vi den här boken också. Den har ju inte ens... Casual season matches. 4 days till you can start a new mission. My god. Och det har inte ens börjat. Ja, det här är competitive.
De är så jobbiga att spela in. Det tar så lång tid. Ja, får se jag gör det. Men det är Arms Race i och för sig. Får se hur vi gör där. Om jag spelar in dem eller om jag spelar dem i min egen ensamhet. Ja, vi får se. Ha det bra, ha. Tjena då!